lite grann till kamera höger, sorry. Tack, tack. Ha det gott. Ha det. Hej. Vad fan? Ja, det är spinnet. Det är bara det. Då är det slå. Jag vet. Jag fick den. Jag fick den. Vad är det? Så kommer jag bara mig in utan vuxna. Nej, det är det jag tänker sig. Vad fan är det? Vad fan? Ja, se. Det är så väldigt bra. Det är så väldigt bra. Det är så väldigt bra.